Det ser du jo. Främst laster på brygga och går rätt på land. Och så lämnar vi västern i det gula skuret som vi fick. Ja, det kan vara assi. Det är en fin. Det är flötte gutten. Assi. Finnmarksvita. Nydelig vær. Temperatur 24 grader. Hva mer kan man ønske seg? En laks, kanskje? Har du sommerferie? Ja.